Vi befinner oss i centrala Landskrona. Här finns en byggnad som dragit till sig nyfikna blickar och kamerablixtar genom åren. Vissa har stannat till och frågat sig om det är en kyrka, och visst har här varit bröllop, men det är ingen kyrka. Erling Åkesson och Britta Svanberg ville flytta till Skåne och stannade till i Landskrona på sin väg till Ystad. Så vi stannade i Landskrona för att gå runt och titta och kom till en sån här riktigt trist, regnig, blåsig stad. Som sa hur tråkigt som helst. Vi sa det, eller jag sa i alla fall, här kan man ju aldrig bo. Men en solig oktoberdag ändrade de åsikt och flytten gick till Landskrona. Först bodde de på Drottninggatan, men 2006 köpte de en av bostadsrätterna i den mystiska byggnaden Tuppaskolan. Tuppaskolan ritades av stadsarkitekten Fredrik Sundberg som har designat flera stora byggnader i Landskrona. Bland annat nuvarande stadsbiblioteket. Tuppaskolan byggdes 1901 och användes som folkskola fram till 1989 då skolan byggdes om till bostäder. Idag finns här 23 lägenheter. Det ovanliga med Erling och Brittas lägenhet i Tuppaskolan är den höga takhöjden och de två loften. Jag föll rätt mycket för loften också från början, tyckte att det är jättebra. Vi hade ju rätt mycket möbler när vi flyttade och ville ha någonting att ställa det också. Så just att kunna komma undan, till exempel titta på tv, nej, det var ganska det skönt. Faktiskt, det gäller ju att ha möblemang som man kan få upp genom här, så det får inte vara för stora grejer. Och då har vi försökt att, så att säga, nätta till det lite, så det är lite rymd här också, vad det var. När det stod i den här annonsen att det var ett loft eller något sånt där, då tänkte jag nästan läktare som man har upp sin kyrka. Så det var liksom en liten överraskning att se hur det inte var. Att det liksom smög in så att säga så bra i totaliteten. Och vad är detta för rum då vi kommer upp i nu? Ja, jag tänkte att det skulle kunna bli min lilla ateljé eventuellt. Mm. Men vi har det som gästrum just nu. Mm. Rätt mycket också. Men... Vad tycker du om den här branta trappen då? Den är väldigt brant så vi går väldigt, väldigt försiktigt i den. Mm. Den har Erling ramlat nerifrån. Nej, jag skulle bära ner en dammsugare och sen så halkade jag. Sen ville jag rädda dammsugaren och så trillade jag. Hur gick det med dig? Ja, det gick rätt bra. Erling är en hobbymålare och många tavlor klär lägenhetens väggar. Några är hans konst och andra verk är köpta. Jag tycker det här är lite av ett havsmotiv. Stormande hav med mörk himmel. I oväder, lite... Ibland tror jag att jag är lite inspirerad av Strindberg. Som ju hade en del väldigt vackra tavlor av det här hållet. För det här har jag tagit rakt ur fantasin. Det är en ganska rolig historia egentligen bakom det här, för att det finns en restaurang här i Landskrona som heter Asian Book. Och de har en stor sån tavla och vi satt och beundrade den och tyckte den var ju trevlig att se på. Och då kom ägaren fram och sa att han kunde nog förmedla försäljning och inte mindre. Så jag köpte genom honom. Det är någon thailändsk, det gissar jag. Vi tycker det är en prydlig sin plats där. Både Erling och Britta är nöjda med lägenheten i Tuppaskolan, men om det blir deras sista lägenhet är de inte säkra på. Det sa vi ju på förra stället definitivt att härifrån får de bära ut oss. Det säger vi nu också, men
Nej, som Britta säger, vi vet ju inte egentligen någonting om framtiden. Det är kanske skönt det också. Men jag tror att man ska vara öppen för att det kommer någonting om man tycker det är spännande att göra någonting annat. Så varför inte? Man ska inte låsa sig fast vid gamla prylar eller...